En man i 30-årsåldern miste livet sedan han knivhuggits i centrala Stockholm under de tidiga morgontimmarna. När polis kallades till platsen skickades mannen iväg i ambulans, men hans liv gick inte att rädda. Polisen sökte igenom en restaurang där ett bråk ska ha ägt rum som senare ledde till knivskärningen. Kort därefter hittade polisen en blodig kniv, sannolikt mordvapnet, i en av postens brevlådor. Polisen grep också en ung man i närheten som under dagen anhållits misstänkt för mord.